Niklas och Jennys beslut i äktenskapet, efter åren ihop. Efter artistens miljongåva är de nu öppna med det nya, som påverkar äktenskapet. Paret är ett av Sveriges mest uppskattade. Niklas och Jenny Strömstedt är kändisduon som fått svenskarnas hjärtan att smälta. I inlägg på bland annat Instagram delar paret med sig av vardagen, både hemma i Stockholms innerstad och ute på Dalarö. Det var inte länge sedan Niklas gav 15% av Dalaröhuset till sin älskade Jenny, en gåva värt nästan 1 miljon kronor. Paret firade förra sommaren 12 år som gifta, vilket låg till grund för miljongåvan. Nu i dagarna var det återigen dags för att fira bröllopsdagen, vilket innebar ett nytt beslut. Få strosa runt barfota. För det härliga sommarhuset på Värmdö är verkligen perfekt nu under sommarmånaderna. Jenny har tidigare berättat om hur härligt hon tycker det är att ha tillgång till stugan. Där kan jag släppa ner axlarna och där känner jag mig som vackrast och starkast eftersom jag får strosa runt barfota, tvätta mig i havet och jobba i trädgården, sa programledaren till Damernas Värld. Man förstår verkligen att paret trivs. Dalarö ligger nämligen en liten bit utanför Stockholm. Närmare sagt nästan exakt 40 minuter från Stockholm innerstad. Kändisarna tycker säkert att det är skönt att slippa stressen som stadslivet innebär. Visar ofta upp Dalarö-hemmet. Jenny har flera gånger visat upp det härliga huset på sitt Instagram-konto. Det här var innan jag planterade om resten av kilin, pelarjonerna och tog lite sticklingar. Vi jämkar utrymmet hemma. 5 krukor mot en gitarr. Rimlig rättvisa, skriver hon inlägget från drygt 2 år sedan. Paret verkar ha det väldigt härligt.